Vad om man pallar inte vänta i 2 timmar? Det där är bara tur. Hallå då folk, idag tänkte vi, jag och min brorsa, spela ett spel som är en ny trend. Jag vet att det är det, och det är alla spelare. Det är en ny trend som håller på att gå runt här i alla skolor. Och det heter I8 Slope. Det är ett väldigt gammalt spel vad jag vet. Men alla börjar spela det nu igen. Alltså alla i min skola spelar typ hela tiden så här, under lektionen och allting. Och jag hörde lite med... Det är bara Slope, inte I8. Ja, men det är, på I8 och sen är det så. Ja, jag hörde lite så här, från andra poler, från andra skolor. Och de säger bara, alla sitter och spelar det här spelet. Så alla verkar sitta och spela det här spelet. Inte alla då, men många spelar spelet. Jag kände bara, nu ska jag visa vad jag går för. För jag är riktigt bra på det spelet. Vi kör helt enkelt. Man styr med pilarna. Jag ska börja spela. Du får inte nudda röda. Nej, precis. Man får inte nudda röda. Så styr man med pilarna bara. Ni ser mina poäng där uppe i mitten. Det är alltså hur bra man är. Man ska inte nudda röda. Sen kommer det bara... Det kommer gå snabbare och snabbare. Vänta. Vad fan. Ja, nu dog jag. Ja, nu, är det nu fick jag 24 poäng helt enkelt. Och sen kommer det kommer andra hinder och grejer. Och alla sitter och spelar. Det här är min brorsa som inte vet. Gasar man med här? Nej, du gasar. Alltså det är ingen gas. Du borde nog vara bättre på det här än vad det är på CS. Glöm inte att tumma upp videon om du vill att jag ska testa andra sådana här konstiga weirda spel. Alltså det är nice, det är nice. Nej men fy fan. Vad fan hände där? Fan. Nej, låt mig köra igen. Det finns en speciell grabb i min klass som nördar sönder det här. Du vet mycket väl vem det är, du som kollar. Det går så jävla snabbt nu. Ja men det kan saktas ner sen också. Och nu är det kaos. Adam körde det här då, han var ju fan... han var kass. Han var det, sämre än jag. Ja, typ. Lycka tänka. Oj fan. Nice. Lika mycket som dig. Men vi kommer 24. Okej, så mitt mål är då... Minst 60, tror jag kan få det. Då är rekordet på 196. Om vi slår rekordet, alltså wow. Ska den här videon ha 3000 likes? Okej? Okay. Ja, om vi slår rekordet idag. Men jag kommer aldrig slå, jag kommer att sitta i 10 000 timmar. Jag fick ju mycket... Vad fan? Det där är B! Bullshit. Har du aldrig spelat det spelet? Nej. Och det där var ju på håret alltså. Jävlar. Ja, du ser, du var på 15 ändå gick det så här skitsnabbt. I alla andra spel vill man ha så här boost, men här vill man inte ha det. Man vill att det ska gå så sakta som möjligt. Nej, varför då? Nej men det där var BS. Jag försöker till. Jag försöker till. De här är fan äckliga alltså. Alltså vad alltså hur? Nej jävlar. Ja, det här är BS. Alltså. Grejen med det här spelet är att det är så jävla dåligt kodat. Eller alltså det är så här. Det är typ bara... Alltså det kan typ vem som helst koda på typ en halvtimme, alltså, på riktigt. Ser ni hur dålig grafik det är? Det är helt sinne. Alltså, men ändå, det är så jävla beroende från kallande när man sitter typ på en föreläsning och inte har shit att göra. Det är typ när man sitter på en lektion där läraren bara snackar, eller man typ inte orkar plugga. Alla... Hell, gör då! 25, okej. Okay. Vi måste få över 25, då har vi bättre rekord än hela. Det är jävligt nice. Kolla nu. Nej, kom ihåg det här. Ja. Vad händer då? Får man en bana? Ja, ny bana? Alltså det kanske är riktningen. Nej, ingen aning. Då den tycker typ att man är bättre då. Så man... Men vad fan är det där liksom? Ja, det här är ju fan, ja. Har du inte kommit till de här förut? Nej. Såg väl det? Oj. Jag känner att jag kommer vinna nu. Ingen annan. Åh, jag menar det nu. Jadå. 60. What the fuck, jag bara... Det landade ju där. Jag landade på taket! What? Hallå, kan någon förklara det för mig? För det var... Jag landade och ingenting hände. Och sen efter typ en sekund, då dog jag. Det går så jävla fort. Men... Åh, det där var inte bra alltså. Jag vill bara slå sönder din skärm. Nej, men okej. Men... Jag är bra på det. Vart de där pilarna du snackar om? Här! Ja, där. Det där var på turbo. Jag sa att jag skulle klippa mig när den här videon fick 1000 likes. Och jag ska klippa mig, men det är så här, jag har aldrig tid typ. Och när jag har gått till så här hårfrisörer så säger de att det inte finns någon klipptid. Det är fan alltid när det finns ingen tid. Det finns tid först om 2 timmar typ. Ja, och man pallar inte vänta i 2 timmar. Nej. Det där är bara tur. Nej! Jo, hur lever jag? Det här är bara tur. Oh, wow. Va? Banan tog slut! Såg du? Banan tog typ slut! Jag slog i rekord. Ja, jag fick banan... Va? Såg du banan tog slut typ? Är vi fan vad jag hade tur då? Det var fan jag aldrig försökt... Men seriöst, vad ska du göra om du får 1500 likes? Ska vi bada? Då kommer det bli 1500 likes, då måste jag bada. Ja, men jag kan bada. Ja, och så kommer jag bli sjuk.
Ja, det skiter jag i. Okej, 2000 likes så badar jag och Samuel. Det är fan kallt. 2000 likes så badar jag. Och om videon får 3000 likes, då ska Samuel hoppa på det största hoppet i Hammarbacken. Nej, driver du eller? Jag kommer aldrig göra det, vi är dåliga på 3000 likes, hörni. Ja, men då kommer jag dö, så då blir det inga fler videos. Alltså, 3000 likes, kom igen, nu kör vi. Det kommer inte bli, alltså videon kommer få typ 3000 visningar till er. Och du säger... De får ju så jävla mycket mer när jag är med. Ja, men det är för att... Okej, 3000 likes så ska vi få Samuel hoppa på största hoppet. Nej, ja alltså... Kul att se mig dö i slow motion. Kommer sluta med att du sitter såhär... Åh, hur blev det där? Akuten. Ja. Brutna ben. Alltså, är den så brant? Eller det, så alltså, det var ett hoppet? Fett stort hopp, alltså nu i vintras. Vänta, vänta, alltså, det är rekord, ja. Ja, och den borde kunna klara av. Jag har aldrig hoppat på så här riktigt hopp. Det är fan nytt rekord nu. Åh, oh, fuck yeah, fuck nu, yeah. Det 50 plus var målet, eller 60 egentligen, men det kommer aldrig gå. Nej, men 3000 likes, stoppa Samuel. Kan inte du bestämma? Vadå? Punkula. Åh, yes! 50! Yes, jag fick 50. Okej, okay, jag är nöjd. Jag är nöjd. Jag är fan inte nöjd. Okej, okay, om du tar 50 nu, då hoppar jag. Då hoppar du baklänges. Då hoppar jag baklänges. Du ska hoppa. Om du ska hoppa baklänges. Om jag slår 50. Du ska hoppa på hoppet om vi får 3000 likes på videon. Jag skiter i alltså. Likea med allt ni har. Men aldrig på 50, alltså jag är så lugn. Nej, fan, man lär ju dö om man gör det baklänges. Jag tror fan inte ens. Bra jävla kul. Yes. Nej, hoppar inte. Om vi ska ha en liten sammanfattning om det här spelet. Det är ett simpelt spel, det suger balle egentligen alltså. Mm. Men jag vet inte varför man spelar. Det är typ jävligt kul ändå, typ ja, alltså, sådär lyra typ när man är tråkigt. Du kommer börja spela, eller hur? På lektionerna. Alltså, alltså. Jo, du kommer, jag lovar. Adam bara, nu är ett spel. Så gott folk, det finns en länk till spelet i beskrivningen. Ja, nu kommer folk tro att du är sponsrad av Iota Slope. Nej, det är jag fan inte, för att spelet suger egentligen alltså. Men jag kommer länka en länk till spelet i beskrivningen för er som är spelare. Tack för att ni kollade på den videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och nya. Kommentera sådana andra konstiga what the fuck spel vi kan spela. Följ mig på Instagram, samt vet vad ni kan följa han på Instagram också. Jag kommer länka han om ni vill följa han. Han lägger inte upp något coolt egentligen, men jag lägger upp riktigt bra grejer. Det är väl att följa vad jag gör på min. Ja, precis. Men ni kan jättegärna lägga till mig. Ja, men shh. Följ mig på Snapchat också. Adda mig på Snapchat. Det står också i beskrivningen. Det är bra att ha mig på alla andra grejerna, för det händer riktigt coola grejer där liksom behind the scenes. Så följ där om ni vill se. Hej då. Jag signar ut.